Hej, nu befinner jag mig vid Hötomta runsten här på Vikbolandet. Och det här är en mycket intressant runsten. Tyvärr så är det ganska mycket mossa på den, så man får kolla väldigt noga på den. Nu kan inte jag läsa fornnordiska, men jag har tagit reda på vad det faktiskt står på runstenen. Det står: Trond reste denna sten efter Torsten sin fader. Här kan vi se att den har ett kristet kors. Och i mitten ett hakkors, en svastika. Korset representerar kristendomen. Hakkorset, det vill säga svastikan, representerar asatron, Oden och Thor främst. Så det är blandat kristendom och asatro, vilket är väldigt intressant. Och man kanske inte alltid uppmärksammar det, men runorna står inskrivna i en orm. Så det här är alltså en orm. Ja. Ormar är ju bland de vanligaste djuren att ha på runstenar. Och sannolikt så representerar det Midgårdsormen. Ormar finns på nästan varje runsten i hela Sverige och i hela Norden. Det finns runstenar som inte har ormar, men det är väldigt ovanligt. De flesta har det faktiskt. Och oftast så representerar det Midgårdsormen. Och det är ett hakkors på runstenen. Är inte det väldigt intressant? Men har ni sett den här tavlan från 1800-talet? Tors strid med jättarna. Tor har ett hakkors på sitt bälte. Den tavlan är ju definitivt inte från vikingatiden. Den är från 1800-talet. Men den är ju baserad på fornnordisk mytologi. Men jag tycker definitivt att länsstyrelsen bör rusta upp den här runstenen så att den går och se motivet på, för det är väldigt mycket mossa på den och de behöver fylla i den röda färgen så att den i fortsättningen är i bra skick och värd att se. Så det tycker jag definitivt att de ska göra, och det tror jag de kommer göra förr eller senare, men det kanske inte är den runsten de prioriterar högst. Den är väl inte lika mycket värd som rökstenen kanske, men jag tycker ändå att man ska hålla dem i bra skick, absolut. Och här har vi några väldigt gamla bilder på Hötomta runsten. Där syns motivet på runstenen betydligt bättre än vad det gör idag tack vare all mossa. Och där kan vi se motivet väldigt tydligt. Ormen, runorna, det kristna korset och hakkorset i mitten av det kristna korset.